Cornelia Lönnroth, museichef på Göteborgs stadsmuseum. Ja. Grattis. Tack så jättemycket. Ni fick just utmärkelsen årets museum. Det känns helt fantastiskt. Speciellt bra känns det eftersom det är den internationella romadagen idag, 8 april. Och vi får ju den här utmärkelsen framförallt för vår utställning Vi är romer. Mm. En utställning om romernas historia och hur romer lever och har det idag. Och hela utställningens syfte var ju att skapa attitydförändring gentemot romer. Försöka minska det utanförskap som de lever i. Och den här utställningen har fått ett fantastiskt genomslag. Det är otroligt mycket människor som har kommit och sett den. Vi har också haft halvdagsutbildningar för tjänstemän som jobbar inom skola, socialtjänst, polis, sjukvård. Så att vi vet att det har blivit effekter av den. Och det känns fantastiskt bra att också få utmärkelsen årets museum för att göra någonting så viktigt. Mm. Jag hörde att ni hade som målsättning att angeläget och ett modigt museum. Modigt och angeläget, precis. Och en del av det kanske är romutställningen. Men hur har ni jobbat med den värdegrunden på museet? Det är så att vi har ju arbetat med en varumärkesplattform. Det kanske låter lite konstigt i museivärlden, men där satt vi faktiskt i nästan 2,5 års tid. Vi är ju ett museum som i grunden är 150 år gammalt. Men för att identifiera vilka är vi idag och vart är vi på väg, så ägnade vi mycket tid åt att sitta och diskutera tillsammans. Vad är det för kärnvärden vi har, hur vill vi arbeta, och det handlar ju väldigt mycket om delaktighet och angelägenhet. Att använda våra kulturarv för att diskutera det som händer runt omkring oss idag. Jag vet också att Utbildningsradion har varit och filmat hos er. Precis. Har det blivit någon snöbollseffekt så här när man börjar liksom öppna upp och pröva nya saker, att... Eller var det ett samarbete som var planerat långt tidigare? Nej. Utan det blev ju för att utställningen fick en sån stort intresse. Så hörde de ju av sig till oss. Så att nu kommer ju det här materialet att användas i skolor framöver. Det vet vi redan. Och vi vet också att Forum för levande historia i Stockholm, de kommer att ta över utställningen och öppna där i augusti i år. Så att intresset från andra museer har varit väldigt stort. Den kommer också att turnera i en mindre variant i Västra Götalandsregionen. Men sen var det ju så att vi bestämde ju att behålla en del av utställningen på museet. Den skulle ju vara öppet i knappt ett år, var ju planen från början. Men under hösten när det blev en massa press om den här romska registreringen, Så fattade vi ett beslut om att vi kan inte stänga ner den här utställningen just nu när den här frågan är mer aktuell än någonsin. Och då beslöt vi att behålla den historiska delen i utställningen, men också att plocka in så mycket av den resten av utställningen in i det rummet. Så nu har vi en komprimerad variant av utställningen som står hela detta året. Och vi har återanställt några av de romerna som vi hade innan som visar utställningen, för det är ju själva det som är grunden, att den ska berätta, den ska visas av romer också. Grattis! Tack så hemskt mycket! Det blev en väldigt uppsluppen stämning och alla blev så glada, så det kändes verkligen att... Ja, men jag tror att det handlar om att vi gör en utställning om någonting som är så viktigt. Och då att få bli årets museum till det blir så fantastiskt bra. Tack så mycket. Tack så mycket.